Servus und herzlich willkommen aus Köln. Så blir vi på Lenne Talks bemötta när vi kommer till Langsess Arena där alla matcher spelas. När vi kommer till Köln Arena där träningarna hålls. Alla är tyskt trevliga, tyskt korrekta och vi får det vi vill. Oftast. Sitter och bläddrar i det officiella programmet. Det står om sevärdheter i Köln. Det står om sevärdheter i Paris. Men vi är här för hockey. Och vi har fått hockey. Det har varit 2-3 matcher per dag. Vi har varit på nästan alla matcher. Vi har gett reportage. Vi har gett texter. Vi har gett speltips. Vi har gett bildspel. Men idag, precis som lagen, ja men då tar vi en dag off. Det är väl värda, eller hur? Sverige åkte till Paris. Ryssland likaså. Kanada och Finland har åkt hit till Köln. Vi tar rygg på Sverige och vi åker till Paris för att följa svenska kvartsfinalen där. Det kommer bli spännande. Regissören bakom det här hockey-VM:et har varit magisk. Vem trodde att den sista kvartsfinalsplatsen skulle avgöras på straffar mellan Lettland och Tyskland? Tyskland går vidare. De skickar Ryssland till Paris. Men också en av favoriterna, Kanada, får åka till Köln istället för att vara kvar och spela en match till i Paris. Spelar det här in på resultaten? Vi får se. Men krydda upp tillvaron med att gå in på Lenny Talks. Där kan du spela på hockey-VM. Och där kan du också se våra reportage en gång till. Läsa om vi har tippat bra eller dåligt. Och se våra bilder. Nu bär det av till Paris. Au revoir, som fransmannen säger. Så nästa gång vi ses kanske vi står på Champs-Élysées, vem vet. Simma lugnt.